Joakim Jardenberg, du är internetchef i Helsingborgs stad. Och nu är du här på vårmötet och ska prata för oss. Vad är en internetchef? En internetchef är inte en IT-chef och det är inte en kommunikationsmänniska, utan det är en person som har i uppgift att försöka bygga ihop den digitala och den fysiska världen, som förstår internets DNA och det som är internet på ett slags konceptuellt plan och kan se till att det blir en del av den fysiska världen. Hur skulle då kanske museerna kunna pågå ett arbete om att digitalisera kulturarvet? Om man skulle jämföra det med en stad, hur skulle man kunna använda det här digitaliserade materialet? Alltså egentligen så ska vi inte fokusera så mycket på den tekniska digitaliseringen, utan det är mer en attityd det här handlar om. Till exempel att se till att de aktiviteter vi gör, de lever mycket längre. De börjar innan vi öppnar utställningen. De pågår på ett alldeles speciellt och påtagligt sätt under tiden utställningen är öppen. Till exempel genom att vi livesänder allting och ser till att liksom bryta sönder det fysiska rummet. Men framförallt tror jag att det fortsätter efteråt. Alltså när utställningen är färdig, när museet är klart med just det här, den här utställningen, det här momentet, då fortsätter det att leva på nätet. Och det är då vi verkligen kan se kraften i kulturarvet. Så du jobbar nu också med kulturinstitutioner i Helsingborg. Vad har du för mål och visioner 5 år framåt? För det första, jag jobbar inte i 5-årsperspektiv, jag jobbar i 3-månadersperspektiv. För det som händer okay. Månad 4, då har vi ingen aning idag om hur de förutsättningarna ser ut. Så att i ena änden så har vi något som heter Helsingborg 2035, som är den långsiktiga visionen. Den tänker jag på varje dag i varje vägval. Och sen är det 3-månaders iterationer. Det jag vill att vi ska göra i Helsingborg är att vi verkligen ska öppna upp kulturen. Jag vill få kulturarvet att gå före lite grann i andra rörelser som jag ser att vi behöver i staden. När det handlar om öppna data, öppna licenser, öppen källkod, öppen allting. För att på ett slags attitydmässigt plan så har kulturarv Sverige redan förstått den biten. Vi har bara inte lett i handling riktigt. Mm. Så att om jag kan få en massa goda exempel på hur det här fungerar i praktiken, då kommer jag kunna ta det också. Kulturarvet är viktigt i sig, men jag kommer kunna ta det därifrån också in i andra verksamheter och säga, titta här, så här kan man göra, det går, det fungerar. Jag vill fråga dig också hur du tänker, det digitala kulturarvet, påverkar det människor på något annat sätt än det fysiska, alltså den traditionella kulturarvet som man kanske förknippar med byggnader och museer och sådär? Jo, men det är klart att det gör, bland annat genom att du kan få en helt annan volym, en helt annan spridning. Du kan få fler till att medverka till skapandet. Du kan få det här till att bli, vad ska man säga, tidlöst och rumlöst på ett sätt. Så att en väldigt konkret grej till exempel som vi gör, eller kommer att göra i Helsingborg, är att vi ska ha en utställning om våra samlingar. Alltså hur går det till när vi arbetar med samlingar? Och det ska vi ha på Kulturmagasinet som ligger på Fredriksdal i Helsingborg. Och en sak som händer när du går därifrån sen är att vi ska använda olika digitala knep eller hjälpmedel för att se till att plocka av folk. Vad tycker du vi ska samla på? Vad tycker du att vi ska, vad ska nästa samling handla om? Och då behöver man inte bara fundera på det fysiska rummet, utan man kan ta med sig den tanken ut sen. Har du något råd eller tips till andra städer eller kanske institutioner som inte har en internetchef, som inte har kommit igång riktigt? Vad ska man börja med? Alltså det du måste börja med är att internetifiera dig själv på riktigt. Jag gick in och tittade på twittrandet härifrån till exempel. Här är 500 personer drygt här. Det är 5-6 som är aktiva twittrare. Nu är inte Twitter den enda digitala kanalen. Men det är lite grann ett lackmuspapper på hur nära den digitala världen är man. Det är alltså 1% knappt som twittrar härifrån. Ser lika illa ut på Instagram, ser lika illa ut på Facebook. Jag har inte, förutom det ni gör, har jag inte sett en enda YouTube-film härifrån. Ingen har sett någonting live. Liksom. Så vi måste börja gräva där vi står. Internet. Aristoteles sa, what we have to learn to do, we learn by doing. Du kan inte läsa en manual om hur digitalt funkar, du måste göra det. Så att börja med dig själv och se till att bli digital invånare själv.